Hej alla mina kompisar och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi testa märket Ilia. Jag tror att man säger så, det är så jag kommer gå på. Och Ilia är ett otroligt populärt märke utomlands. Och det har precis kommit till Sverige. Och de säljs på Skin City. Jag kommer länka allting här nere. Och jag är så taggad. Jag fick några av sakerna hemskickade. Bland annat deras Super Serum Skin Tint. Och det är ju typ deras sär. Vad ska man säga? Jag har inte öppnat den här kartongen än. Det är deras bästsäljare. Ni känner säkert igen flaskan liksom. Svinpopulär. Och jag är så taggad. Jag fick dem. Och en concealer så. Men sen har jag köpt så att jag har ett full face. Jag har köpt ögonskogspalett, eyeliner. Allting. Så det ska vi dyka in i idag och jag hoppas att ni är taggade. Jag vet inte riktigt var jag ska börja. Jag tror inte att jag ska göra någon så jätteavancerad ögonskuggslook. Jag brukar börja med ögonskuggan först, men jag tror kanske att jag ska göra min bas först. Alla förpackningar är så himla fina. Alltså verkligen. Och jag köpte den här. Det här är Warm Nude The Necessary Eyeshadow Palette. Alltså den så. Den ser jättefin ut. Jag tror kanske att jag gör någonting ganska diskret idag. Kanske en sotad liner. Och då är frågan, ska jag göra ögonen sist kanske? Låt oss börja med ansiktet. Jag har preppat mitt ansikte. Precis som vanligt. Men jag ska lägga ett extra lager med återfuktning. För att jag la bara en jättetunn kräm i morse. Det här är Budgies Prep Talk Smoothing Mask. Och det är ju typ som en preppande, återfuktande kräm typ. Så jag tänker att jag lägger det i botten för att jag känner mig lite extra torr, speciellt här på kinderna. Jag tror kanske att jag har överexfolierat lite i dagarna. Så att jag känner att jag vill lägga lite mer fukt där. Och det är ju som sagt en primande produkt, men det är mer, det är mer preppande för att huden ska vara återfuktad och härlig. Och det är den krämen jag ofta använder här vid mitt sminkbord. Okej, det första som jag ska testa är Ilias Lip Wrap Hydrating Mask. Och om ni vet hur jag är så älskar jag nattmasker till läpparna. Och den här är inget undantag tror jag. Alltså det är klart att jag ska testa den liksom. För att det är inget undantag att jag blev sugen på den här. Och jag är inte den som är den. Jag tar lite här med min nagel. Och så ska vi se. Det står Lip Wrap Hydrating Mask. Den känns inte dunderfet, vilket kan vara bra och det kan vara dåligt. Det kan betyda att den inte sitter så himla länge på huden. Och det här blir ett bra test då. Nu ska vi se här. Det kommer bli ett bra test, jag sätter på det nu, den kommer vara på hela videon liksom. Papaya enzymer som hjälper till att exfoliera, så den är lite exfolierande. Det är lite oroväckande för mig som har lite eksem på läpparna och så. Men de är ganska snälla just nu, det är eksemet på det här ögat som inte är så jättesnällt just nu. Men det ska bli spännande, vi sätter på den så pratar vi om den mer i slutet sen. Eller vi har redan satt på den. Och jag kom på att jag skulle lägga min bas nu. Så jag drar av allting runt omkring. Så det vi ska prata om först då, den här har jag då i två färger, det är ST3 och ST5. Det här är alltså Super Serum Skin Tint med SPF 30. Och jag säger det nu och så kommer jag säga det säkerligen igen. Det här är inte, ingen typ av sån här produkt är tillräckligt mycket solskydd. Av den enkla anledningen att man tar inte tillräckligt mycket av produkten för att få ett fullvärdigt skydd. Det betyder inte att det inte är bra. Alltså det är alltid bra med extra solskydd. Men kom ihåg att ha ett bra solskydd i botten. Och det har ju jag redan på mitt ansikte. Det här är Ilias Super Serum Skin Tint SPF 30. Jag har den i två färger. Jag tänker att vi börjar med att swatcha färgerna. Helvete. Ser ni det att de har olika färger på korkarna? Det är ju skitbra om man har flera färger. Så man vet vilken som är vilken. Okej, den här ser ut som att den skulle kunna vara bra. Den ljusare av dem. Och den här kommer bli svinbra när jag har lite... Jag blir ju aldrig direkt solbränd eftersom inte jag hänger så mycket i solen. Men jag tror att den här kommer bli riktigt bra. Åh, vad skön den känns. Jag hade nog kanske kommit undan med den också. Den var mer täckning än vad jag trodde att den skulle ha. Om jag ska vara ärlig. Spännande! Okej, så båda färgerna kommer nog att funka bra på mig så småningom. Men idag kör jag då alltså deras ST3 Balos. Och I'm very exciting, alltså. Det där är ungefär en halv pipett. Jag kör en. Jag kör alltså inte ut hela den där. Jag börjar där. Och sen så tror jag att jag kommer börja med mina fingrar. Okej. Den har definitivt squalene i sig. Det står ju också på. Squalene är ju typ en, ska man säga, en ganska flötig komponent. Ofta oljor och så. Väldigt, väldigt återfuktande och gott.
Färgen är riktigt bra. När jag har fått ut den lite grann så går jag över med en svamp. Det känns som en produkt som definitivt skulle funka bra bara genom att ha med fingrarna. Okej, så färgmässigt så är den här bra på mig. Den är verkligen det ljusaste lagret. Nu vet ju jag att jag ska göra ett full face med allting, men om jag skulle haft en sån här dag, du vet, bara lite bas, kanske jättelite mascara så, då hade jag kanske valt den lite mörkare. För den är väldigt ljus, men med det sagt så är den, det är ändå en fin match. Det är bara att jag upplever mig väldigt ljus när det ligger bara den på huden. Jag tror definitivt att den här är mer gjord för en torrare publik. Om ni undrar vad det är som knaprar i bakgrunden, så är det min hund som aldrig äter dagtid eller på morgonen. Alltså aldrig någonsin, han äter bara kvällstid. Fick för sig att börja käka nu. Alltså det står ju på den, det är squalane, hyaluronic acid, niacinamid. Bra hudvårdande produkter som många kommer tycka om. Men jag upplever den, som ni ser, har den väldigt mycket lyster. Och jag upplever den som ganska flötig i konsistensen. Det kommer ju att vara en dröm för mig som är torr. Och det kommer också vara en dröm för dem som vill se riktigt, riktigt lystriga ut. Men jag skulle passa mig direkt om jag är väldigt, väldigt oljig. Eller om du inte gillar puder överhuvudtaget. Dock så tycker inte jag att den är så kladdig på huden. Och när jag rör huden så här så liksom försvinner den inte ut på fingrarna, så oljig är den inte. Men den är definitivt oljig, och det skulle jag säga är på grund av squalinet. Super super fin hittills. Ni kommer ju få se hur den här ser ut på min hud under hela dagen, så jag låter det bara vara. Sen så har de då en concealer, och lite var slut, så jag har fått den som jag tror kanske är lite för mörk då, speciellt för den här ljusare. Men det här är True Skin Serum Concealer, smoothing, brightening. Och den här har vitamin C och mastik i sig. Jag vet inte vad det är, mastik. Och det låter ju bra, tänker jag. Jag har den i alla fall i SC 1.75. Ja, den är jävligt snygg. Förpackningen överlag är väldigt, väldigt snygga. De är också väldigt lyxiga. Det är ingen så här billig plast och, ja, nej, jag gillar det. Okej, den här är typ så mörk som jag skulle säga. Jag kommer köra den här på locken också. Så mörk som jag säger att jag egentligen är, tror jag. Alltså, jag tror att den här hade passat perfekt om jag hade valt en lite mörkare foundationfärg. Men jag tror kanske att det här kommer att funka bra ändå. Det ser ut som att det är mycket produkt jag la nu. Det kanske jag också gjorde. Nej, jag tycker inte att jag gjorde det. Jag skrapade av lite grann och jag tog bara en sida av applikatorn. Jag upplever inte att det är så jättemycket. Gud, vilken fin finish. Undrar det här med färgval igen. Så länge ni har rätt underton, ni vet om neutrala, varma eller kalla, då kommer hur mörk den är spelar mindre roll, för den kommer ändå flyta in i huden. Men som ni ser, så ser jag lite väl gul ut nu runt. Jag kommer inte ihåg om det här var den gula färgen. Men det är i alla fall S. Det känns ju som att ST, SC. Jag vet inte riktigt hur de har lagt namnet på sina produkter. Men det ser absolut, jag ser absolut gulare ut. Och det är inte så jättefint på områdena där jag har torrfläckar. Alltså, eksem. Men det kanske inte spelar så jättestor roll. Gud vad oljig den här är. Den är redan. Jag ska testa att lägga lite foundation ner, eller serum. Alltså det är ju, ni hör ju vad det låter. Jag lägger lite mer produkt så här för att få ut färgen lite jämnare i huden. Och det är inte så jättemycket produkt. För jag vill inte ta av ifrån finishen, men den här är väldigt, väldigt oljig, den här basen. Och det tror jag, tror bara att den funkar för någon som är lite torrare. Eller normal tillstånd liksom. Jag tror att den här kommer lösa upp sig. Täckningen är låg till medium skulle jag säga. Men den ser fin ut under ögonen tycker jag. Det ser ni nog. Men den ser, och den, på det här locket jag inte har någon, några aktiva eksem, så ser den ganska bra ut. Men på mina eksem, not so much. Och det är såklart negativt för oss. Inte bara jag som har eksem. Eksem ser ju ut på huden. Det är ju inte ett jättebra betyg. Jag kan säga också att det här kliar lite grann på mina eksem. Men eksem är ju egentligen bara en torrfläck, om man tänker i struktur på hur den ser ut på huden. Så om man är en person som är yttorr, har textur, alltså torrtextur någonstans eller så, torrfläckar på något vis, då tror jag inte att du kommer tycka om den. Men jag bryr mig inte så jättemycket om det. Mina eksem är nästan inte snygga med någon produkt. Så det är inte egentligen någonting så.
texturen ser, eller hela huden ser väldigt, väldigt fin ut på hela kinderna och sådär. Men just runt ögonen så vet jag inte riktigt. Så concealern kanske inte är så jättefin om jag ska vara ärlig. Men... jag vet inte. Alltså basen har ju dock, måste jag ju säga, lagt sig lite, du vet, direkt runt näsan och så. Och den sitter inte heller så ut. Jag har lite torrfläckar för att det liksom är, du vet, kallt och busigt ute. Och den ligger inte heller så jättefin i torrfläckar. Jag säger inte riktigt någonting än. Vi fortsätter med basen och så får vi se hur jag känner för alla de här sakerna. Jag tror att jag har tänkt den här till flytande rouge. Så jag kommer göra det för att jag har puder, highlighter och puder bronzer. Så jag tänker att jag gör det här innan jag gör pudret. Men det här är Color Haze Multi-Use Pigment Cheek och Lip. Och det är med jojoba och linseed oil. Och jag har färgen Before Today. Oh, okej, det var som en liten tub. Jättesnygg, jag älskar hela designen på märket. Ska se här. Oh, det är en sån här liten så det är lätt att applicera. Ska vi se här, men jag lägger ut lite på min hand. Ska vi se. Okej, den är tjockare än vad jag trodde den skulle vara. Men inte så jättepigmenterad, det är någonting bra tycker jag. På såna här typer av produkter. Oj, vad gott den luktar. Oj, vad mycket lyster i den också. Här har vi ju verkligen ett märke som fokuserar på vårdande och fuktgivande ingredienser. Det ser ju jag. Gud, vilket fint rouge. Det ser ju jag på sättet som det ligger på huden, att de har fokuserat väldigt mycket på det. Och märket i sig, den var inte så högpigmenterad rouget, så jag ska ta lite, lite till. Jag kan säga att det ser ju jag att det här är ett typ av märke som jag verkligen förstår finns på Skin City. För det här är ju ett typ av märke, tror jag, som många som älskar hud kommer att tycka om. Och den här är jättefin. Oj, vad fin. Jag lägger lite på min snok. Får tillbaka lite färg där. Okej, älskar! Ilia Color Haze Multi-Use Pigment i Before Today. Bäst hittills. Alltså den är jättefin. Alltså jättefin. Alltså kolla bara. Jag älskar mjukare rouge. Jag älskar mjukare rouge som inte tar över. Och den här är verkligen, det här ser ut som att det här skulle kunna vara jag som bara ser lite fräschare ut precis den dagen. Love it. Sen tänkte jag ju då, jag har köpt ett setting powder. Och jag vet inte riktigt hur jag ska sätta huden, för att jag har inga mer krämprodukter till huden nu väl, så att jag ljuger, nej. Jag köpte, det finns lite olika sorters puder. Det här är Soft Focus Finishing Powder. Den har aloe vera, rosemary och bamboo leaf i. Det står att den är talkfri och ska blurra huden. Och om jag tittar på min hud nu, så behöver jag definitivt sätta runt ögonen. Och jag tror också runt munnen ordentligt. Så jag tror att jag kör hela T-zonen med ögonen. Älskar såna här förpackningar som har en sån här sifter som man kan stänga och öppna. Och sen sitter det då en liten plastflörp här i. Så brukar jag då bara ha den där halvöppen liksom. Slår ut lite pulver. Pulver, nu är det... Oj, mycket blev det. Nu gör jag inget. Jag gillar att använda en puff. Det är ju mitt favoritsätt. Och det jag brukar göra är att jag brukar göra något som heter ladda. Då tar jag ganska mycket. Viker puffen och jobbar in i puffen. Så att det inte är svin mycket på ytan. Och sen när man behöver mer så flickar man bara till den här. Så liksom ramlar ut mer produkt. Jag börjar att blanda ut mina underögon. Så att det inte ligger någonting i de fina linjerna. Och dubbelkollar. Och sen sätter jag... Här är nyckeln att vara jättelätt på handen. Alltså nu snackar vi lätt på handen alltså. För att inte flytta all produkt som man redan har satt. Och sen drar jag ner den lite här på sidan av näsan. Här precis. Sen är det då ögonlocken. Jag ska ju ha någon typ av ögonskugga här sen. Men jag tänker att jag gör en sotad liner idag. Så jag struntar faktiskt i ögonskuggsbas. För jag vill se hur den här concealern håller. Och jag vill verkligen säga det, att en ögonskuggsbas och en concealer är inte samma sak. Men jag ska inte ha så mycket produkt på locken. Utan jag fokuserar på linern. Så ha det bara i tankarna på wear testet sen. Och det kommer jag bara, jag kan nämna det senare liksom. Om det verkligen är ett måste att ha ögonskuggsbas till ögonskuggspaletten. När man vill ha mer så bara flicka till. Så ramlar det ut lite mer.
Det här pudret absolut älskar jag. Det är ett väldigt, väldigt finmalet puder. Sitter så fint på huden. Matta ner utan att matta till allting. Jag har liksom fortfarande en typ av lyster i huden. Superfin, sitter också superfint på mina eksem. Vilket inte alltid är ett måste. Eller det händer inte alltid med puder när det kommer till mina eksem. Vissa gör saker ännu mycket värre. Men nu ser faktiskt hela området helt ok ut. Absolut inte bäst i världen, men helt ok. Jag kan säga att den här foundationen har lagt sig ganska mycket i alla typer av torrfläckar som jag har. Vilket inte är ett jättebra betyg, men den är ju så himla fin på resten av ansiktet. Vi fortsätter med bronzer och highlighter. Jag kör bronzer först. Det här är Night Light Bronzing Powder. Även den här är talkfri. Jag vet inte vad deras anledning till talkfriheten är. Men det gör ofta att talk är den billigaste typen av utfyllnad i puderprodukter. Så, och det betyder inte att det är dåligt, det är bara billigast. Och därför så är ju de helt klart dyrare att producera. Alla förpackningar är så jävla snygga, det de lyckas med verkligen. Jag har köpt den här färgen i Drawn In. Och färgen ser verkligen bra ut. Jag köpte inga penslar från Ilja för att jag behövde verkligen inga fler penslar. Så det här är ifrån, de är ganska pudriga. Det här är från Reffer. Oj vad pigmenterad. Det förväntade inte jag mig. Eftersom det andra inte var det. Okej. Det var värst. Jag blir lite så här. Det är faktiskt en liten red flag. Att ett företag inte är samma rakt igenom. Allt annat känns som. Oj, det kanske bara är min fil. Men som att det är lågpigmenterat, enkelt att använda så. Den här var väldigt, väldigt pigmenterad. Med det sagt, jag gillar ju ganska mycket bronzer. Och jag älskar färgen på den här, den ser otroligt nice ut. Och den är inte alldeles för varm. En bronzer ska ju vara varm givetvis. För att annars är det ju ingen bronzer. Men den är inte alldeles för varm och den är inte alldeles för mörk. Den här var verkligen en bra färg för mig. Det kan vara lite svårt att hitta bronzers som inte är för mörka för mig faktiskt. Så pass ljus är jag liksom. Men oavsett hur pigmenterad den var så var den jättelätt att jobba med. Så det var egentligen inga konstigheter. Jag upplever i alla fall inte. Eller? Nej, jag upplever ingen typ av patchiness eller att den var svår att applicera. Den är jättefin. Så bronzen får också ett jättefint betyg. Jag var bara chockad över att den var så pass pigmenterad. När det känns som att det inte riktigt är deras vibe. Och jag kanske har helt fel om viben. Det kan inte jag avgöra. Så det här är ju första gången som jag bekantar mig med märket. Men bronzen, jättefin. Och jag vet att det är många som uppskattar talkfria produkter. Sen har vi highlighten då. Det här är Daylight Highlighter Powder. Också talkfri och jag har köpt den här i Decades. Vi får se. Ooh, that is pretty. Highlighter puder i Decades alltså. Den är lite mörk. Jag tror att allting som jag köpte, det hade nog varit bättre med den andra foundation färgen. Gud, kolla! För att den här basen är ju verkligen en bra match. Så den är verkligen ljus. Men gud vad fin. Men den är lite, alltså de andra sakerna är inte ljusa nog. Och då tycker jag att jag köpte det ljusaste i allting. Som gick att köpa ljus liksom. Highlighter och så. Gud vad fin, okej. Highlighten och bronsen, 10 utav 10. Highlighter, puder och bronzer, 10 utav 10. De här är så fina. För övrigt kan jag säga det att nu vet jag att jag har varit här och pillat lite, men mina läppar känns jätteåterfuktade. Vi är bara kanske, jag vet inte vad det kan ha tagit, 35-40 minuter kanske sedan jag applicerade den. För det första, fenomenalt skönt, men den är nästan borta. Så den hade nog inte hållit hela natten. De hade för övrigt en mist, Ilja. Och den ville jag testa så bad, för ni vet att jag älskar mistar. Men den var slutsåld, så jag fick klara mig utan. Men alltså, kolla. Wow! Jag älskar hur basen ser ut alltihop nu när jag liksom har fått på allting. Och frågan är om jag ska ta en mist som inte är en setting spray. Det gör jag. Jag tar Hiccups Moisture Release Face Mist. Det är alltså inte en setting spray. Det finns ingenting i den som kommer göra att sminket kommer hålla bättre. Men jag vill smälta ner alla puderprodukter i huden liksom. Så jag kommer ta lite grann av den här.
Det som jag tror att jag tycker sämst om hittills, det är nog faktiskt concealern. Kanske är det för att färgen inte är perfekt. Möjligtvis. Om jag tycker att det här sitter fint under dagen, då kommer jag nog köpa en ny färg i concealern faktiskt. För att alternativt testa den såklart med några av mina foundations och så som är mörkare. Men basen ser extraordinary, jag känner mig så himla fin. Nu ska vi köra ögonskuggan. Och jag har faktiskt en Clean Line Liquid Liner som jag köpte. Och det här tycker jag är fint. Alltså basprodukterna är i typ rosa kartonger. Ögonprodukterna är i de här rosa typ. Och den här mer hudvårdande grejen är i brunt. Så de är färgkoordinerade, vilket jag tycker är superkäckt. Men jag tänkte att vi börjar med eyelinern och sen så kommer jag sota ögonskugga uppe på den. Och alltså kolla den här. Den här är så snygg. Carbon free. Carbon black free. Ja, jag vet inte. Midnight Express är i alla fall färgen. Jag vet inte om det fanns fler färger. Perhaps. Det här är en fälttipp. Alltså det är en liten, det är en och samma format. Det är inte små hårstrån. Jag gillar båda sorterna. Negativa med de här är att det är svårt att veta om den här kommer att torka ut efter tre gånger eller 63 gånger. Och det är också svårt att veta om den här lilla tippen längst ut som ger den här absolut sharpness, om den kommer att ge med sig. För det gör en del, inte alla. Men hittills så har ju alla grejerna känts otroligt välkomponerade och lyxigt gjorda, så att jag är inte egentligen jätteorolig för det. Men något att tänka på. Den är väldigt, väldigt styv. Och det är inte heller någonting negativt. Det är någonting att komma ihåg bara. Alltså den har inget, ska man säga, mjukhet. Alltså den formar sig inte efter ögat någonting. Så jag skulle uppleva, eller jag skulle säga att det är någonting kanske för de som är lite mer vana med eyeliner. För att annars kan man swoppa mer, fjong, när man har en... någon som ger med sig lite. Däremot så tror jag att tippen kommer att vara jättespetsig länge. Alltså jävla skit. Nu vill jag sätta på två eyeliners, ett rött läppstift och gå härifrån. Okej, jag gillade faktiskt den här jättemycket. Eyeliner behöver inte vara perfekt. Jag ville bara göra den först så att ni får se hur den ser ut. För att jag tänker ju då att jag ska sota uppe på den här. Så den kommer inte bli så här rak och fin. Men den var jättelätt att göra. Medan jag pratar ska jag bara sätta på den här så att den inte torkar ut till nästa öga. Jättesvart, lätt för mig som är van vid eyeliner. Men! Den är väldigt styv. Alltså den är som en pinne liksom. Snarare än en fälttipp. Och det är personlig preferens bara. Jag föredrar bara någonting som ger vika lite grann. Så att det blir mer av en shoop, shoop i det hela. Om ni förstår. Man är ju en perfektionist när det kommer till eyeliner. Men jag behöver inte vara det precis nu eftersom jag ska sota med den. Supersvart. Den torkar ner semimatt. Alltså den har inte direkt någon glans i sig. Jättefin. Superfin. Om den här sitter bra hela dagen så är det här en vinnare. Men tänk på tippen att det är en ganska hård tipp. Så gillar du inte det så kommer du inte älska det liksom. But I think I will like it. Sen är det då som jag pratade om i början av videon. Easy on the eyes. Och det här är... Alltså de här har fått så himla fint betyg. För det första så är förpackningen helt fantastiskt snygg. Jag tycker det är jättefint komponerat. Vi har en mörkare som går i tre ljusare. Och en väldigt ljus. Jag hade önskat att de hade bytt ut den här. Mot en så ljus men matt. Det är mitt enda komplaint. Det är bara personlig preferens. En del kommer inte tycka att de behöver den delen. Jag älskar komponeringen på den här. Den har lite värme men den är inte överdrivet. Den är liksom inte orange och röd. Utan den är bara varm. Och jag gillar verkligen det jättemycket. Låt oss testa några stycken nu då. Jag tar lite såna här pencil brushes och så som är lite mindre. Sen kommer jag börja på den mörkbruna. De är ganska pudriga. Det är inte heller någonting negativt. Låt oss se hur mörka de är. Eller hur pigmenterade de är. Inte jätte. Återigen behöver inte vara någonting negativt. Det är bara personlig preferens. Jag börjar i alla fall längst ner och sota på kanten av den svarta. Och det gör jag då längs hela fransraden eller hela eyeliner. Frågan är om det här kommer att gå och sota den här, för den eyelinern är så otroligt svart. Och de här är helt enkelt inte pigmenterade nog. Men det kommer säkert att bli bra. Det brukar det ju bli. Sen har jag hela tiden en lite fluffigare, lite större, inte alldeles för stor, precis i övergångarna. Det här är en jättefin brun. Jag skulle dock säga att jag tycker att den här bruna är lite mer neutral, i alla fall på min hudton.
så blir den här inte så jättevarm liksom. Mm. Samma första borste och sen så hoppar jag nog till den här varmare bruna tror jag. Och lägger precis över så att det blir en fin shade. Och sen tar jag direkt en stor fluffig pensel innan jag blandar ut den där och den här allra ljusaste här och använder dem för att blända. Det här blir ju typ som en lätt sotat öga med en eyeliner. And I'm not angry about it. De här är jättefina, de bländar jättefint. Det här kommer bli en perfekt vardagspalett tror jag för otroligt många människor. De bländar som en dröm, till och med när vi inte har någon ögonskuggsbas på utan vi har ju bara concealern. Även om eyeliner låg där först och etc. Eyeliner har inte heller smetats ut utan eyeliner sitter precis där den var trots att jag har varit på franslinjen och försökt att sota ut det mer. De här är jättefina, jag tror att det här kommer bli en dunderfavorit hos massor utav vardagssminkväskor alltså. Okej, om du gillar den här typen av smink till jobbet etc, de mjukare så, då kommer ni älska de här. Jag blev faktiskt riktigt imponerad utav formulan, som sagt jag har inte ens en ögonskuggsbas på och det ser ändå så välblandat ut och det tog inte ens någon speciellt mycket tid alltså. I really like that. Jag kommer att sätta på mig läppprodukter nu också, sen ska jag sätta på lite mascara och släppa ut mitt hår innan vi wrappar upp videon det här steget. Men det här är i alla fall Balmy Gloss Tinted Lip Oil och det här är i färgen Petals och den här är så fin, den här kikade jag på innan, jag ville bara kolla så att det matchade ungefär. Älskar. Super lätt i konsistensen, alltså tunn liksom. Ganska mycket pigment. Jag trodde de skulle vara lägre pigmenterade men jättefin. I love it. Den är också lätt i topp. Men jag slänger på lite mascara bara, släpper ut håret. Sen så ska vi såklart få en check-in. Men jag tänker att det kan gå en stund däremellan, så slipper ni höra mig tjata så mycket. Så vi kör första check-in när allting är färdigt om någon timme. Hej på er, nu har det redan gått 1,5 timme sedan jag filmade klart. Läppglanset är typ borta, men jag har ätit ett äpple precis så det kan väl vara det. Så jag smackar på lite grann. Alltså den här känns så bra. Den här kommer jag 100% att köpa i fler färger. Det kan jag säga direkt. Alltså verkligen en av de finaste färgade läppbalsamen. Eller läppoljor, kallar det vad du vill. Som jag någonsin har testat. Alltså jag känner mig jättefin. Jag har egentligen inte problem, nu ska vi se vad jag har lagt spegeln där. Jag har egentligen inte problem med någonting. Jag tycker att jag ser lite kakig ut runt munnen. Och jag tycker att jag ser lite crusty ut där concealern är. Så jag älskar nog inte concealern. Det betyder inte, jag ska testa den mer. Jag återkommer på mina Instagram stories i ett Instagram-inlägg någonting. Men, för det här är ju bara ett första intryck, men basen ser fantastiskt ut. Jag älskar bronzer, jag älskar rouget, jag älskar highlighten. Jag tycker att de är super fina. Ja, ögonskuggan känner mig skitsnygg. Alltså jag känner mig verkligen så bra. Så det egentligen som jag har något typ av problem med är ju concealern. Och ja, den kanske funkar jättebra med något annat, till exempel alltså en annan bas eller så. Men till deras super serum skin tint, så tycker jag inte att den är svinbra. Jag ska bara säga det också att jag känner mig jätteåterfuktad utav den här läppmasken. Jag tror att jag nämnde det förbifarten förut, men jag tycker att den känns jättebra. Men det får jag också återkomma till över en längre period. Jag vill testa den över nätt, jag vill testa den och så. Nu har jag ju liksom någonting annat på läpparna. Så det är vad jag tänker. Har ni några frågor om någonting så ställer ni de här nedanför givetvis. Men nu tänker jag att jag fortsätter min dag. Jag ska sätta mig och redigera, hämta paket, gå ut med hunden, laga mat, äta mat. Och vi får se hur den helt enkelt håller. Nästa check-in tänker jag att jag gör med min telefon vid ett fönster medan det fortfarande är ljust ute. Jag tänker inte säga att jag glömde bort er, men jag kanske glömde bort er. Det har gått ganska lång tid sedan jag gjorde den där första check-inen. Jag sitter här nu och redigerar. Hunden tog min plats. Så här ser mitt stökiga vardagsrum ut. Det här är helt i naturligt ljus för övrigt. Jag står framför mitt fönster i vardagsrummet som är stort. Och jag har inget filter, ingenting på. Oj, där var min tumme där. Men det ser riktigt bra ut. Läpparna är ju borta sedan en stund. Jag har käkat, fikat. Concealern är ju fan ingen höjdare alltså.
Jag gillar allt det andra, tror jag, förutom concealern. Jag älskar en del saker. Bronzen och highlighten är så himla fin. Till och med min granne sa förut när jag mötte henne när jag gick ut med hunden att wow, vilken fin highlighter du har idag. Och den är jättefin. Basen är lätt täckande men jättefin. Den har inte kakat upp någonting mer. Du vet, jag var lite rädd här innan och så. Har inte kakat upp någonting mer. Ingenting har blivit fulare, ingenting har blivit så. Det är bara concealern, ser ni här. Och pudret har inte gjort något fult någon annanstans. Utan det är, det är concealern, tror jag. Jag tror inte att det är pudret. Pudret tyckte jag jättemycket om. Så. Ja. Det ser bra ut. Ögonskuggan ser också bra ut. Måste jag säga. Vi jämför ju det på den här sidan. Inte på eksemögat. It looks really good. Låt mig träffa er igen om några timmar. Jag är en mess. Jag skulle precis gå och tvätta av mig sminket medan jag bara sprang ut och bara nej, jag har ju wearchest idag. Så, det här ser det ut efter, vad har det gått då, 9-10 timmar snart. Och jag har ju obviously ingen läppprodukt, jag har tagit på nytt under dagen några gånger, jag älskar den här. Jag kan säga det rakt upp och ner, innan ni ens har fått den här videon så har jag redan beställt flera av de här. För ni kommer sälja slut på de här, jag lovar, om de inte redan är slut. För att det precis har kommit in i lagen liksom. Vi börjar väl kanske från början då. Läppmasken, jag tycker om den. Den återfuktar jättefint. I really enjoyed it. Men jag måste testa den mer innan jag säger någonting mer. Basen i det här näst. Super, super fin, super trevlig. Alltså basen ser jättefin ut överallt. Förutom precis runt min näsa där jag är lite, lite torr. Också lite snuvig som man alltid är så här års. Och... ja, nej men alltså den ser bra ut. Den lägger sig lite, lite grann i fina linjer. Men jag tror att det ganska enkelt går att liksom fixa till om man vill det. Jag har ganska mycket expression lines och så. Tycker jättemycket om, kommer absolut att fortsätta använda. Jag är glad att jag har den i en lite mörkare färg också. Så kommer bli perfekt i sommar, tror jag. Det här är den delen. Det enda i hela videon, tror jag, som jag faktiskt inte tycker om så mycket. Och det är Ilias True Skin Serum Concealer. Jag har den i färgen Burdock SC1.75. Jag kommer använda den här mer. Jag kommer testa lite mer med andra saker. Kanske tycker jag bara att det inte funkade riktigt nu med det här etc. Kanske färgen distraherade mig mer än vad den borde. Nej på den. Pudret, älskar, älskar, älskar. Kommer absolut att använda igen. Rouget, en av de bästa grejerna. Jag älskar den, den sitter faktiskt. Jo men den sitter kvar. Men inte jätte. Ja. Jo men jag tycker att den sitter kvar. Men inte super mycket för den är inte superpigmenterad. Så vill man att den ska sitta kvar så här länge så får man nog ta lite mer. Sen är det då highlighter och bronzer. Super magnifika, tyckte jättemycket om. Bronzen var mer pigmenterad än vad jag trodde, men den har suttit jättefint hela dagen, samma sak med highlightern. Ögonskuggorna jättefina, jag tror att det här kommer bli en jättebra vardagspalett för väldigt, väldigt många människor. Inte jättedyra liksom, så att jag tror att det funkar kanonbra och väldigt fina färger. Ser fram emot att leka med skimrarna. Eyelinern har inte, det här är mascara till exempel, det som ligger här nere lite nedanför. Men eyelinern har inte gått någonstans, smetat någonstans eller släppt någonstans på 10 timmar. Gud jag är så trött i ögonen, jag måste ta de här, annars så sitter den fast överallt. Jag vill ta de här fransarna. Men de är verkligen, nej, den är verkligen så himla fin, eyelinern verkligen. Och som sagt, kom bara ihåg då att den här tippen är väldigt, väldigt hård liksom, eller vad man ska säga. Så om du bara är okej med det så kommer du tycka om den. Och den är jättesvart och sitter jättebra. Var det allting? I think so. Alltså jag tyckte det var ett jätteroligt test. Jag kommer definitivt testa mer Ilia framöver. Jag kommer definitivt använda de här produkterna mer. Så jag känner mig supernöjd. Är du sugen på att testa någonting från Ilia? Har du testat någonting tidigare? Lämna gärna en kommentar här nedanför så ni kan ta erfarenheter ifrån varandra. Nu ska jag gå och tvätta av det här sminket för jag är hella trött. Ska jag säga. Tack för idag. Hejdå.